Hallå ja, vi har lite grejer vi ska göra idag där. Vad ska vi göra idag, Emil? Jag tänkte vi skulle hämta en Amazon hos GM Lackering som ska vara färdig idag. Ja, jätteintressant. Kan vi få en liten intro där på hur den kan se ut? Vi kollar. Så. Ja, nu är ju bilarna hos oss här, Emil. Vad säger du om han? Ja, det blir nog riktigt grymt tror jag. Vi ska väl inte gå för nära in med kameran. Nej. Men Vi får det blir njuta av detta lilla. Ja, det blir riktigt schysst. Vi kan ju göra så här. Vi vänder på kameran. Så gör vi så här. Så har man fått en liten sneak peek där. Så nu får ni hänga med där på filmen här så ska ni se vad som händer. Häng med oss.
Ja, då har vi kommit en liten bit på vägen och vi har ju lagt i motorn och vi är ju verkligen på väg. Vad säger du, Emil? Ja, det verkar se trevligt ut nu. Som vi har sett på filmen här så har vi gjort en hel del. Vi har ju en hel del kvar dock. Ja, men det här går ju med en rasande fart här ju, så det blir ju jättefint. Så det är ju bara till att hänga med då och kolla på kanalen. Nästa film så siktar vi väl på att ha lite uppstartsfilm med, va? Ja, vi försöker. Ja. Ja. Så häng med oss!